Och vilken start! Vilken otrolig start av August. August tar en klar ledning in i kassan. Där kommer en bit av Mader utanför och pressar, och även Bromatar kommer. Ska se en liten på frågan här. Det är fortfarande August som leder. Det var mycket det får svenska målspelare. Här, bra lite.